Man pratar ganska ofta om att tänka utanför boxen. Jag är en av dem som har vuxit upp mellan boxarna. Jag kom till Sverige som tvååring med mina föräldrar från Iran. Och ganska fort hamnade jag mellan det svenska samhället och mina föräldrar. Jag fick berätta för min mamma att ordet lagom inte alls behövde vara en begränsning, utan att det från början betydde att man tog från någonting så att det räckte laget om. Berättade för min pappa varför svenskarna satte sig längst ut på varsitt dubbelsäte på bussen med en dagstidning framför ansiktet och hörlurarna över öronen. Det betyder inte att de inte gillar dig, det betyder att du får knacka på för att välkomna till ett samtal. Och jag berättade för båda mina föräldrar varför det är så viktigt att berätta för svenskar när, var och hur det är dags för fika. Jag fick också berätta för mina svenska kompisar att de visst fick komma ut ur lekrummet och sitta ner och äta mat med oss. Och varför man måste säga nej 10 gånger till en persisk mamma innan hon slutar hälla upp ris. Och varför det kommer sig att alla iranska föräldrar vill att deras barn ska bli civilingenjörer, läkare eller åtminstone tandläkare. Och så fortsatte det, och jag hade liksom inget utanförskap, jag hade ett mellanförskap, jag växte upp mellan boxarna. Jag blev liksom mobbad och utfryst av 2 grupper i samhället. Svenskarna för att jag var svartskalle. Och blev utfryst av svartskallarna för att jag pratade för bra svenska. Jag lärde mig svenska genom att läsa serietidningar som många andra av er. Och när man lär sig svenska genom att lära sig det genom att läsa serietidningar, så pratar man på ett visst sätt. Det är inte alla 7-åringar som säger ord som pengabinge, läskeblask, björnbuse och som säger kvack när de blir förvånade. Så ganska stor del av min tid i skolan sprang jag ifrån våld och att få stryk. Och jag hälsade på i de olika boxarna, hängde med skaterna, hängde med kickersgängen, hängde med nassarna på centrum vid pressbyrån. De hejlade lite, vi gick och tog en pizza ihop. Och mellanförskapet hade sina fördelar. Jag blev ganska bra på att läsa koder in och ut genom de olika boxarna, förstod de olika språken och koderna fungerade. Och såg varför de olika boxarna och grupperna missförstod varandra. Men vad fan skulle jag göra åt det? När jag var ett barn, jag hade mina egna problem, springa från att få stryk, ta reda på om jag var iranier eller svensk, tecknad eller otecknad, var jag från Göteborg eller Ankeborg. Och det hela slutade med att jag som barn väldigt gärna ville vara svensk, ville blondera håret och döpa namn till Peter. Och som tonåring ville jag gärna bli iranier, men jag insåg att jag var lika mycket blatte i Sverige som jag var i Iran. Första gången jag åkte till Iran var jag 12 och första dagen blev jag kallad för turist. Och det jag gjorde med de här känslorna av mellanförskap var att jag började skriva om det. Jag skriver och pratar, det är det jag gör. Skriver långa Facebook-uppdateringar som många av er har märkt. Krönikor, texter, musik och pratar med människor så ofta och mycket jag bara kan. Och det har under åren gjort att jag har träffat massa andra människor som också vuxit upp mellan boxarna i mellanförskapet. Och det handlar inte bara om etnicitet. Det kan handla om att du vuxit upp i en trygg villaförort i Skåne och ändå hamnat i ett mellanförskap. Så jag vill att ni föreställer er att jag är 30 år gammal, sitter i en villa precis vid vattnet i en välbärgad skånsk kommun. Min blonda flickvän sitter bredvid mig. Jag har ett bolag med anställda, jag är etablerad journalist, programledare, artist. Jag känner mig trygg i mitt hemland Sverige. Och jag ska precis sätta mig och titta på det så kallade järnrörsklippet. 3 sverigedemokrater och komikern Soran Ismail utanför McDonald's en varm sommarnatt. Som bråkar om svenskhet och de plockar upp järnrör och kallar någon för hora som går förbi och kallar Soran för babbe. Och ni kan storyn. Och det finns ett specifikt ögonblick i den här berättelsen när en av sverigedemokraterna lutar sig fram till Soran och säger: "Det här är inte ditt land." Och de orden ekar fortfarande i mig, för att det var de orden som fick mig att ställa mig upp och fullständigt ryta ifrån. Jag blev så fruktansvärt jävla ledsen av att höra det. Så jag gjorde vad jag kunde. Jag började skriva och prata. Jag ringde min vän Kajsa, jag ringde min bror Ashkan, jag ringde Berang som är här inne någonstans, jag ringde Ungdom mot rasism, Gustav Fridolin, människor som jag visste också hade vuxit upp i ett mellanförskap och sa: "Vad gör vi nu? Vi måste förändra någonting, vi måste förändra någonting, vi måste göra någonting nytt." Och vi insåg, för att förändra Sverige så behöver vi förändra samtalet. Så låt oss bjuda in till ett samtal och vi behöver mötas på riktigt. Det här samtalet finns inte heller på App Store.
Så vi bjöd in till ett 12 timmars samtal. Vi fick låna ett rum på riksdagen 29 december 2012. Och vi kallade det för Sverige 3.0. Sverige 1.0 är ett Sverige där alla ser precis likadana ut. Blonda, blåögda, alla lyssnar på Evert Taube. Sverige 2.0 är det Sverige vi lever i idag. Vi har våra olikheter, men vi krigar. Debatt kallas det. En sida vinner, den med de starkaste argumenten, och den andra sidan förlorar. Vi ville prata om Sverige 3.0, där vi pratar med varandra. Det syftet med samtalet är att skapa förståelse och skapa närhet. Om problemet är främlingsfientlighet så behöver vi skapa mindre främlingskap. Vi gick in i det här samtalet, 70 personer i mellandagarna, och började prata med varandra. Efter en timme som ramlar vissa skal av. Efter 3 timmar ramlar andra skal av. Efter 4, 5, 6 timmar så dyker väldigt intressanta frågor upp. Vad händer när du kallar en annan människa för rasist? Hur känns det att växa upp i ett utanförskap? Efter 8 timmar är du jävligt hudlös. Efter 10 timmar sitter folk och gråter. Och när det har gått 12 timmar och vi sitter i utcheckningscirkeln och folk sitter med tårar i ögonen och berättar om att det här är första gången i deras liv som de har vågat kalla sig själva för svenskar och vara stolta över det. Andra personer berättar om att det är första gången de förstår hur utanförskap känns. Så kunde inte jag och Kajsa och Ashkan och Nanna och de andra göra annat än att lova att fortsätta skapa de här samtalsutrymmena. Så det var det vi gjorde. Och det var det som ledde mig till ett av mitt livs mest utmanande samtal. Och det hela började i min lägenhet i Malmö. Mina föräldrar var och hälsade på, och min syster från Göteborg. Och vi hade precis varit på Tivoli i Köpenhamn med min lilla dotter. Vi kommer hem och jag får ett MMS. Musikhjälpen pågår just då och de samlar in pengar till utsatta kvinnor runt om i världen. Och Sverigedemokraterna har lagt ut en aktion med partiledaren Jimmy Åkesson. Man kan nämligen vinna en golfrunda med honom. I det här MMS:et från min vän så står det: kan vi inte göra något bra av det här? Jag förstår precis vad hon menar. Så jag sätter mig vid mitt skrivbord, lägger ut en fråga på Facebook, börjar skriva om det på Facebook, Twitter, Instagram. Och på 24 timmar så har jag och 140 andra personer samlat ihop 50 000 kronor till Musikhjälpen. Och jag ska spela golf med Jimmy Åkesson. Okej. 3 timmar senare börjar journalisterna ringa. Kul! Nej. Det här är sagan om ett flyktingbarn som ska spela golf med en sverigedemokrat. Kul? Nej. Utmanande? Ja. Intressant? Kan bli. Jag har aldrig förberett mig så mycket inför ett samtal tidigare. Jag pratade med människor som är otroligt kloka, som har stora hjärnor och lika stora hjärtan. Jag pratade med människor som tyckte att jag var fullständigt jävla dum i huvudet och som gav mig feedback på det. Och sen en solig junidag så stod jag där mellan 2 säpovakter. Framför mig står mannen som ifrågasatt hela min existens i det här landet med ett leende och säger att det är min tur att slå. Det är lite som ett samtal, ni vet. Det är lite som ett samtal. Golf är en väldigt artig sport, jag får veta. Jag har aldrig golfat innan. Men det är ett väldigt artigt spel. En slår och den andra väntar på sin tur och sen slår den personen. Och så turas man om och som applåderar varandra och berömmer varandra. Det finns mycket respekt och det fanns respekt i samtalet. Det var liksom trevligt och det var artigt och väl uppfostrat. Och jag gick in som journalist i min roll. Han gick in som politiker. Så jag ställde frågor och han undvek att svara på dem. Och så fortsatte det. Jag menar, det är ganska svårt. Vi hade ett följe av journalister, säpovakter, hans entourage, min caddy Jesper som tittar på mig och bara: vad fan håller vi på med? Till slut insåg jag att jag kan inte fortsätta ställa frågor. Det här är ett samtal. Han får fan undra någonting också, så jag blev tyst. Och då blev det tyst. Så här kladdig tystnad, ni vet. Och sen efter ett tag så frågade han mig: ja, jag hörde att du skulle sommarprata. Vad ska du prata om? Jag ska prata om flykt. Aha, okej. Och jag får berätta min story om hur jag har vuxit upp mellan boxarna. Aldrig hittat en box, men hittat korridorer. Och han började berätta om sitt utanförskap, av känslan av att vara hatad, av känslan av att befinna sig utanför och bli stämplad som rasist och bli missförstådd som han menade det. Och jag lyssnar. Jag vill bara skrika vissa gånger, skrika ut smärtan och sorgen, men jag står kvar och lyssnar och spelar golf.
Vi spelar klart, det blir lite varmt, Säpo och vakterna behöver skugga, så vi sätter oss och äter lunch. Och min caddy Jesper, som är en av mina närmsta vänner, han ser till att hela entouraget sätter sig vid ett bord och jag och Jimmy Åkesson sätter oss vid ett annat bord och vi börjar prata. Och det blir en helt annan typ av samtal. Ni vet, efter 6 timmar, det är varmt, entouraget försvinner, skydden försvinner, skalen försvinner och plötsligt är det 2 personer som sitter och pratar med varandra om en specifik scen i Independence Day där båda gråter. Och jag får ganska många gånger påminna mig själv om vem det är jag sitter och pratar med. Det här är en farlig person. Det här är Sverigedemokraternas partiledare. Jag får inte legitimera deras rasistiska agenda. Samtidigt så är det en liten, liten pojke som sitter och pratar med en liten, liten pojke. Och vi börjar prata om mångfald. Och han tycker att det är en jävligt naiv idé. Jag menar på att vi inte har provat än. Vi har provat segregation, funkar inte så bra. Men jag vill gärna prova mångfald. Och jag pratar om världssolidaritet. Han skrattar till lite, jag undrar vad som är så roligt. Han säger att jag kanske ska komma till hans hemtrakter och prova det ordet och se vad som händer där. Och han har rätt på ett sätt. Vi lever i olika världar, vi lever i olika boxar. Men någonstans i det här samtalet så lyckas vi hitta just det, ett samtal. Vi håller inte med varandra om särskilt mycket. Man kan lista ut med arsle och en kritbit att jag inte står för Sverigedemokraternas värderingar. Men vi pratar med varandra. Och jag trodde att jag skulle vara ett tomt skal när jag gick ifrån det här samtalet. Jag känner mig hoppfull. Jag känner mig fortfarande väldigt hoppfull. För jag såg en liten, liten spricka i den där fasaden. En liten, liten jävla spricka. Och det räcker. Det räcker för att jag ska veta att det inte handlar om ondska. Det handlar inte om hat. Det handlar om att vi måste fortsätta prata om de saker som gör oss till främlingar för varandra. Så vi fortsätter prata. Och i många av intervjuerna efteråt så blir jag kallad för samtalsaktivist. Sverige 2014. Och det är aktivism att prata med människor som inte håller med dig. Och jag vet inte om jag gör rätt. Jag har ingen aning. Men det känns rätt och det är min fulla övertygelse att om vi ska minska främlingskapet så behöver vi göra någonting annat istället. Vi behöver skapa mer förståelse, vi behöver skapa närhet. Och även om det gör jävligt ont att titta på en annan människa, lyssna på en annan människa, prata med en annan människa, så är det vår jävla plikt att gå ut och göra det. Och stå kvar. Jag är inte politiker, jag är inte utbildad, jag har ingen akademisk utbildning. Jag tror utbildning är jätteviktigt, men jag sysslar mer med inbildning. Jag tror att det går att förändra. Och så länge jag tror det så tror jag att det går. Och så länge jag tror att det går så kommer jag fortsätta göra det. Och jag vill avsluta med att bjuda in er till att göra det. Det är några dagar kvar av Almedalen. Jag vet att det är väldigt många jobbiga samtal att ta. Men det är först när vi tar de där kladdiga, jobbiga samtalen som vi kommer minska främlingskapet emellan oss. Det är först då vi kliver ut ur lådorna och möts i korridorerna. Samtalet fortsätter. Jag heter Navid Modiri. Tack snälla.